vi står här efter Huaweis presskonferens på IFA 2012. Vi har lärt oss ett par saker här idag. Bland annat att Huawei egentligen uttalas Huawei. Och att även den här telefonen jag håller i handen kommer att dyka upp på marknaden snart. Nämligen i oktober ska Huawei lansera deras Ascend D1 Quad XL. Vi tittade på dess syskon D1 Quad redan på Mobile World Congress i Barcelona tidigare år. Och det som är häftigt med den här telefonen är att den är baserad på en egen processorplattform. Huaweis egen K3V2-processor som är alltså en fyrkärnig processor som även har en egenutvecklad GPU med 16 beräkningsenheter. Som vi såg redan där på Mobile World Congress i Barcelona så är det en ganska kraftfull lösning som står sig bra mot även dagens tyngre processorer. Nu kommer äntligen den här telefonen till marknaden och i Sverige har vi inte fått något riktigt klart besked ännu. Man kan inte säga så specifikt, men i oktober så ska den globala lanseringen ske. Telefonen är som sagt baserad på en fyrkärnig CPU på 1,5 GHz. Den har 1 GB RAM, 8 GB minne och plats för microSD-kort för den som vill utöka minnet. Andra funktioner är en 8 megapixels kamera. Och även en givetvis USB-port och lite andra vanliga funktioner. Vad som också är intressant är att Android-versionen är 4.0.4, alltså Ice Cream Sandwich fortfarande. Jelly Bean kommer och man jobbar även på sitt eget Emotion UI-gränssnitt som då är egenutvecklat och som man har pratat ut mycket om här idag. Det som också är värt att nämna är skärmen. Den är faktiskt lite mindre än dagens premiumtelefoner, 4,5 tum och har en upplösning på 720x1280 pixlar. Telefonen är ganska tjock faktiskt, om vi ska säga med dagens premiummått mätt. Vi kan till exempel ta upp en Galaxy S3 här och jämföra, så ser vi att den är faktiskt betydligt tunnare. Den är lite längre såklart med sin större skärm. Men ja, den är lite tjockare och det har faktiskt en ganska enkel förklaring. Huawei har nämligen tryckt in ett batteri på hela 2600 mAh, vilket går att jämföra med 2150 på Galaxy S3. Så att man lovar god batteritid och bra prestanda med processorn. Själva känslan i telefonen är faktiskt inte så premium som vi hade kunnat hoppats. För det här lär bli en ganska dyr lur. Den ingår i deras D-segment som man kallar Diamond och som är deras då premiumsegment. Så att vi får se vad prislappen landar på. Förhoppningsvis kommer den ut på marknaden nu i fjärde kvartalet. Så att, men Huawei är på gång och det ska bli intressant att se vad D1 Quad XL kan få för mottagande i Sverige.